Hej och välkommen till en ny video och tillika den sista videon det här året. Jag har väl ungefär samma taskiga ljus som jag hade på julafton. Men det får duga så här. Jag tänkte prata lite om det här skitåret som har varit. 2020 alltså, så var vi bra fram till mars. Sen var det inte så jävla bra längre. Kan vi ju lugnt säga. Det började väl som sagt vara bra. Även om det inte var någon vinter att tala om i år heller då på den sidan. Midsommar. Men det var väl, man hade sina rutiner. Man gick och fika på Café Lugnet på måndagar. Och lite annat, var väl ute och gick. Var väl inne i stan lite grann. Inte så där jättemycket. Ska vara riktigt ärlig så har vi lyckats förtränga det mesta av det här året. Känns det så. Sen i... Det var nog i april, då stängde man ju Café Lugnet, vilket ingen av dem jag springer på ibland som brukade vara där tycker var bra eller kul. Bra kanske man tycker, men man tycker väl ändå att det varit lite tråkigt. För det var ju ändå en rutin att gå dit, och de flesta av dem jag blivit bekanta med brukar gå dit på måndagarna. Så det var ju lite tråkigt. Det som var positivt var ju då att Slagsta sjökrog öppnade i slutet av april. De smyger öppnade väl i april, men jag tror det var från 1 maj det var officiellt öppet. Och det har varit ju många besök där, eftersom det ligger ju då på mina promenadslingor. Och det har blivit väldigt mycket promenerande, måste jag säga. Under det här året, och jag tror inte det finns någon gångcykelväg eller cykelgångbana i Allunda, Slagsta, Norsborg som jag inte har gått på. Även om jag numera har fallit tillbaka på att gå på favoritslingen, och jag har några stycken då. Man har varit inne i stan lite grann då, inte så där jättemycket, men då har vi blivit lite bloggande inne från stan, lite filmande och lite fotande, men jag har vi beslutat mig för att hålla mig borta från kollektivtrafiken så mycket som möjligt, så att jag har väl då mest sponsrat SL i år. Tillika som jag har sponsrat Fotografiska. Det har jag inte heller varit många gånger. Och det är ju lite tråkigt, för jag gillar ju att alternera då mellan ut och åka hoj och vara inne i stan eller ta lång promenad här ute. Café Torpet här nere i Söderby har ju inte varit öppet alls i år. Sturehov har ju då haft öppet, och Garden Café, eller vad fan de kallar sig för, har ju haft öppet betydligt bättre öppettid än vad man tidigare ägare har kört. Så det har ju varit en del promenader dit, och då har man ju kunnat sätta ut och fika, och dels jag har känt mig ganska trygg med att gå dit. Med hänvisning till, med hänsyn till covid-19 då. Det var mycket i Sturehov, eller var mycket i Hågelby menar jag, och där stängde ju Café Anna Gerts, stängde väl sista augusti va? Det var det sista september, jag kommer inte ihåg. Ja, med tanke på hur det var att gå dit, med tanke på service och de här andra bitarna, så gjorde väl inte det så där jättemycket. Men det är ju också ett ställe som ligger lite i mina... Där jag brukar gå mycket. Nu har ju då parkserveringen varit uppe rätt mycket på helgerna, som har ändå kunnat gå dit och fika. Så att det har ju varit då rätt tråkigt. Man inte har riktigt den här möjligheten att röra sig som man vill. Och jag har väl ändå
varit hyfsat bra på att hålla mig borta ifrån större folksamlingar och det. Fan, tappade jag tråden. Skit. Och här på den här sidan, eller man kan ta i somras då ändå, då var väl smittspridning i Kunea ganska ordentligt och det har varit hyfsat väder. Men det har inte blivit så mycket hoj att åka som jag hade tänkt riktigt. Av olika anledningar. Men det som gör mig mest besviken över det här året är väl att jag inte riktigt har kunnat gjort det jag hade funderingar på att göra. Det var väl inte så att jag planade att nu ska jag åka dit och dit och sen ska jag göra det och göra det. Det har väl inte gjort. Men jag hade bestämt mig ändå för att åka ut till Björkö eller Birka på Björkö, Fjäderholmarna, minst en tur ut till skärgården. Jag hade tänkt att ta några tågresor också. Ner till Läggesta och åka då med C-järnvägen in till Mariefred och sen eventuellt åka båten hem. Jag hade tänkt att ta en tågtrip till Eskilstuna för väldigt länge sedan. Jag var där, jag har ju bara passerat ena hörnet av Eskilstuna och varit ute och åkt hoj. Jag hade tänkt att ta en sväng till Västerås också med tåg då. För det är ju sådana här turer man kan göra. Man inte gillar att vara borta för mycket utan man tar ett tåg hyfsat tidigt på morgonen. Kliver av då exempelvis Västerås. Så kan man skrota runt ett par timmar. Och fota, filma eller vad man nu vill göra. Och sen tar man ett eftermiddagståg hem. Och det funkar ganska bra. Jag har ju gjort det vid ett tillfälle då med fotokompis. Ja, men det är ju rätt länge sedan. Så det är väl lite vad jag hade tänkt mig och likadant ut i skärgården förut. När jag var bättre på att åka ut i skärgården, då brukar jag åka ut till Finnhamn. Då tar man då det här, jag tror båten går 10 in från stan och sen då är man ute lagom till lunch, käkar lunch och så kan man ta vändande båt hem. Det är perfekt. Och jag hade väl då nu tänkt när här i somras då försöka åka till Nuvar jag inte har varit på. Jag har inte varit på Gällnö vad jag kan komma ihop. Och det finns nog fler ställen. Annars har vi varit på de här Nottarö har jag inte heller varit på. Men annars har vi varit på Utö och Möja, Finnhamn, Grinda. Eller Finnhamn heter ju Stora Jolpan egentligen. Ute i Huvudskär har jag varit. Sandhamn har jag varit. Eller Sandön som den heter. Bullerö. Men det finns väl en del som man inte har varit på. Som det går sån här reguljär trafik till. Så jag har väl tänkt försöka hitta några. Jag har väl inte så stora förhoppningar om att det kommer vara så mycket lättare i sommaren som kommer. Om inte det här covid gör sig. Eller om man säger så, om människorna, individerna, borde lite bättre på att kanske inte tränga så mycket som man gör ibland, som jag har sett. Så att jag känner väl inte att det finns så mycket som man kan planera inför nästa år då, eller nästa sommar. Jag ska börja försöka vara lite bättre på och ge mig ut på hojen, för så lite som jag åkt de här senaste 2 åren är ju inte ekonomiskt försvarbart att ha kvar den faktiskt. Då är det nog bättre att sälja den. Och då kommer jag att ångra mig, det vet jag ju. Då kommer jag vara skitgrin när jag märker att fan kan jag inte ut och åka hoj heller. Så satt jag och tittade på en recension då av BMWs nya S1000 RRM. Då var man ju sugen på att köpa en sån. Då har man ju råd med. Eller inte. Det var en jävla gång jag till motorradar i Upplands Väsby så blev jag sugen på att byta till en 1000 RRM. Kul hojar. Skittrevlig att köra. Men jävla vad dyrt det blir. Så att, ja, jag vet inte riktigt hur nästa år kommer att se ut. Jag har då peppar.
ändå klarat mig och aldrig haft något av de här symptomen som beskrivs för covid-19. Och det kan ju bero på att jag ändå då antingen har ett jävligt bra immunförsvar eller annars är det att jag har då faktiskt hållit mig på avstånd ifrån människor generellt. Jag brukar gå ner och fika här nere på Indigo i centrum. Men nu har du en del dagar har det varit så jävla fullt med folk där inne så jag har inte gått in. Och de bryr sig nog inte ett skit om det här att hålla avstånd, för de sitter nästan i knät på varandra ibland. Så att det beror nog lite på en själv om man kommer undan den här skiten eller inte. Så att det är väl nog att fortsätta i samma mönster. Håll dig för dig själv. Jag kommer ju då inte göra något speciellt imorgon. Jag kommer ju hålla mig hemma. Och jag har lite röklax som jag tänker käka. Det blir inget specifikt nyårsfirande för min del. Jag är ganska trött på det här nyårsfirandet. Jag har inte gjort något riktigt firande på bra många år här nu. När morsan levde och när föräldrarna levde, ja, då gick man väl upp till dem och skålade i nya året om jag var hemma. Och även efter farsan hade dött, ja, då höll jag väl mammas sällskap stor del av nyårsafton så hon slapp sitta ensam. Och det spelar inte mig någon roll om jag sitter där eller här eller hos någon annan. Men nu är ju inte hon heller kvar, så att förra året var jag hos en bekant då. Ett par timmar på nyårsafton, men annars så har jag inte varit ute och farit så jävla mycket som jag gjorde när man var ung. Och då nyårsaftonsfirandet tog slut klockan 8 på kvällen ibland. Det har ju hänt. Så att det blir lugna gatan. Och så får jag se här vad nästa år har att bjuda på. Jag börjar ju med tvätt och städdag på fredag, som är den 1 januari. Jag försöker hålla mina 14 dagars cykler och då vart det den dagen och det spelar inte så stor roll för min del. Jag hoppas väl att det ändå ska bli kallare och gärna snöa. Så att... Det blir lite vintrigt i varje fall. Nu var det ju det en dag va, eller två dagar här nu. Det var faktiskt minusgrader och lite vitt på backen och det tycker jag var rätt kul. Men annars så, och december har ju inte varit så roligt. Man såg väl inte solen på över en månad. Det var väl någon gång sista veckan i november. Det var soligt och sen var det väl mörkt, mörkt, mörkt eller grådaskigt hela tiden och inte så jävla kul. Och det har ju inte alltid varit så jävla roligt vi hade varit ute och gå i heller. Faktiskt att det har blivit mycket jävla YouTube. Det är tur att YouTube finns och jag tittar på så in i helvete mycket filmer om eller videor om elbilar och kameror och lite motorcykel. Men nu hittar jag snart ingenting att titta på heller, så nu får det bli lite roligare väder som man kan vara ute med. Och sen får jag väl se här lite hur jag ska göra. För när det är så här jävla tråkväder och man är lite låst till att hålla sig här hemma hela tiden, känns det ju inte så där jävla kul att vlogga längre. Och ja... Sätta sig på tricken och åka in till stan, för då skulle man ju åtminstone kunna hitta lite roligare att filma där inne än vad det är här ute kanske. Så vet jag inte hur jag ska göra, om jag ska fortsätta med det här och vlogga eller inte. Och jag har ju funderat på att lägga ner det. Ta en paus ett halvår eller någonting. Men jag får se hur jag gör. Jag har sett att det finns så många såna här YouTuber då som helt plötsligt kommer in till ett skit på en 5-6 månader och sen kommer det någon utskvättande där ibland. Så att det är kanske något sånt man ska köra med. Men jag får se hur jag gör. Jag lovar ingenting åt något håll. Jag tycker fortfarande ändå det är rätt kul, men
Hittar man inget vettigt att göra liksom, då känns det ju meningslöst att bränna tid på försöka göra någon vlogg och sitta och redigera eländet och ladda upp det och sådär. Men jag får väl se hur jag gör. Men fan är klockan? Hon är 4:30 den 30 december, så att det är väl ett och ett halvt dygn kvar då på det här skitåret. Vi har ju passerat vintersolståndet och det är väl rätt bra det, för nu går det ju mot kortare dagar, eller längre dagar menar jag. Om det går mot ljusare tider, ja det vet jag fan om jag tycker. Men ja, jag vet inte vad man ska säga, men jag tror jag tackar för mig och tackar för 2020. Så får ni ha en lugn och sansad nyårsafton. Så får vi se när vi ses nästa gång, men fram till dess får ni ha det bra. Adjö!